Ja grabbar, ni började ju jättebra här i matchen och det var verkligen hit. Och jag tycker väl så här att i sista perioden så kom de lite tillbaka. Ja, det var det väl. De blev lite hetare i slut, känns som. Vi gör det bra första och stundtals i andra. Sen känns som vi bjuder in dem lite. Lite onödiga utvisningar och sen är de ju bra i PP. Ja, det här med utvisningar den här sista perioden. Jag tycker domarna var jättebra i två perioder, men här i slutet i sista tycker jag det var lite tveksamma domslut, tycker jag. Ja, de tappade rätt mycket där. Riktigt onödiga utvisningar. Den på Linus till exempel, han måste ju kunna få snacka när han är kapten. Men ja. Ja. Sånt som händer. Det finns inget att göra. Men det var en jävla bra match. Ja, det var kul att spela med. Det var det roligaste jag lärt i år, tycker jag. Och du fick göra 3 mål. Ja. Ja, det var väl kul. Ja, men det, vi vann ju inte så. Nej, men vi får ju ändå vara nöjda med att vi fick en poäng här i slutet. Ja, absolut. Den är viktig, den poängen ändå. Annars hade de knappat in på oss. Så vi leder ju ändå så. Så det är bra. Ja, ja. Vi ser fram emot nästa match, grabbar. Ja, men. Yes. Tack, you know. Tack.